I den här uppgiften så ska jag bestämma en lösning med hjälp av att grafiskt ta och läsa av var någonstans de här två linjerna skär varandra. För jag har ett ekvationssystem som ser ut så här. Det är 4x minus 3y är lika med 0 och det är x minus 2y plus 2 lika med 0. Sådär. Och lösningen till alla ekvationssystem, om man ska tolka dem grafiskt, det är att se var de här två linjerna skär varandra. Så jag går in och tolkar och försöker läsa av ett x-värde så bra som möjligt och ett y-värde så bra som möjligt. Och jag bedömer då i A här att x-värdet är 1,3 och y-värdet är lika med 1,7. Det här är min grafiska lösning. Troligtvis så ska det inte vara ett likhetstecken här, utan det ska vara ungefär lika med. Därför jag bedömer att det här är en approximativ lösning till det här ekvationssystemet, eftersom att jag gör en uppskattning om var någonstans det här x-värdet, eller var någonstans de möter varandra, vilket x-värde det är och vilket y-värde det är. Det är svårt att bedöma. För att kunna se, då är jag inne på B-uppgiften, kontrollera om din lösning är exakt eller approximativ, så använder jag min miniräknare. Och det jag har gjort här, jag kan gå tillbaks till ursprungsläget. Det jag har gjort här är att trycka på y lika med för att få graffönstret och kunna skriva in olika funktioner. Och då skriver jag om de här räta linjerna så att jag har dem på y lika med kx plus m-formatet. Och om jag börjar med den röda linjen som då ser ut som följande. 4x minus 3y är lika med 0. Det jag gör då är att jag adderar 3y på båda sidor, så får jag att 4x är lika med 3 stycken y. Och så dividerar jag med 3, så får jag att 4 tredjedelars x är lika med y. Så då tar jag min miniräknare och så skriver jag in den första räta linjen som 4 delat med 3 multiplicerat med x. Sådär. Sedan stegar jag mig neråt till den andra funktionen och där ska jag ha den blå linjen och det var ju då x. Vi ska se om jag kan till och med få den i en blå färg här. Så, jag hade då x minus 2 stycken y plus 2 är lika med 0. Jag flyttar över minus 2y på andra sidan, så då får jag x plus 2 är lika med 2y. Dividerar med 2 så får jag 0,5x plus 1 är lika med y. Och så sätter jag in det här då i min funktion. Oj, nu har det blivit någonting annat. Så går jag tillbaks till mitt y lika med och så sätter jag in 0,5 här. 0,5x och så sen plus 1. Sådär. Det jag gör nu är att jag vill gå på mitt window för att se vilket ritfönster ska jag rita upp. Och det räcker ju att rita upp från 0 till 2 i x-led och från 0 till 2 i y-led. Jag brukar alltid gå en bit bortanför den här axeln. Så att om jag vill rita från 0 till 2 så ritar jag från minus 1 till 2 för att få med den här y-axeln. Och för att få med x-axeln så tar jag från minus 1 till 2. Och då får jag ju den här rutan som innehåller min skärningspunkt. Så jag går till window och så ser jag, nu har jag redan förinställt, så x-värdet är från minus 1 till 2, minus 1 till 2 och y-värdet är från minus 1 till 2. Så när jag gjort så här så trycker jag bara på graf och då kommer min ritare att rita ut de här två linjerna och då ser jag min skärningspunkt där. För att få min miniräknare att beräkna skärningspunkten så trycker jag second och så trycker jag
på den här knappen för att få fram kalk. Så. Och så sen välja alternativ 5 som heter intersekt. Och så trycker jag enter. Och så är min första linje. Då får jag en markering där. Jag trycker bara enter. Min andra linje. Jag trycker bara enter. Och så sen så frågar min räknare efter var tror du att skärningspunkten är. Och här kan jag stega mig så att jag kommer nära. Det spelar ingen roll. Jag kan befinna mig här borta och trycka enter. Det tar bara lite längre tid för min räknare. Men jag kan ju gå lite närmare och säga ja, där någonstans är skärningen. Och trycka enter. Och då kommer min miniräknare då att säga att skärningspunkten är vid x lika med 1,2 och y lika med 1,6. Så min lösning, det var en approximativ lösning utifrån att jag gjorde en grafisk avläsning.